Tror du, många tidningar går ju omkull. Håll käften, jag kör! Tror du att det finns ekonomi i en sån här ny sextidning för kvinnor? Ful gubbe. Och sen kanske att man kan göra liksom om man ger en kanske stora häftiga färgbilder och grejer så att man får och kanske små samlarbilder som man kan göra som man kan samla på så här. Och sen att man kanske kan få med att det ligger förpackat kanske i någon fin plast och säga så här och att man då kan att man tar ett pris som kanske är lite mer fördelaktigt och att det riktar sig även till de Tack väldigt mycket, Robert Gustafsson!